Hej och välkomna till en helt ny video här på min kanal! Tjena YouTube! Jaha! Tjena, ja. Tjena YouTube! Vad måste du dansa om? Tjena YouTube! Välkomna till en helt ny video här på min kanal! I dagens video ska ni få se något riktigt roligt som vanligt. Nu är det så här att jag spelar ett game med kebab. Jag hade det riktigt roligt hela gamet. Alltså jag hade en underbar tid. Men hände det värsta som kan hända. Det man inte vill ska hända. Han gjorde mig ledsen. Ni får helt enkelt kolla vidare för att se vad som händer. Men innan det, glöm inte att tumma upp klippet för fler videos. Och följ kebab på sociala medier. Instagram, Snapchat. Ni vet, det där. Och om ni är nya här, lämna en subscribe. Och tryck på ringklockan för notis. Nu kör vi! Enjoy the video! Hejdå! Var det bra? Var det bra, Emil? Var det bra? Var det för långt? Var det bra? Vad var cringe? Vad var cringe? Nej, vad var cringe? Hela allt. Varför? Därför. Okej, tjena mannen. Tjena mannen, läget. Vi hoppar här present. Hör ni mig hela tiden? Det är det viktigaste. Jag är också viktig. Isabelle Borås. Nej, hon sitter bredvid mig och det är det som är lite jobbigt. För när vi spelar tillsammans så hör ni henne i min mic. Och i mitt party, så ni hör henne dubbelt. Men nu har jag försökt ta väck det. Att nu borde ni inte höra henne så mycket. Huvudsaken är att ni hör mig hela tiden. Den jävla zombiesan alltså. Är det någon här utanför? Jag går ut och tar han. Nej, han är inte alls utanför. Han är där under på dig. Här är han. Ja då. Du bara kommer och slår mig till. Ska vi pusha tillsammans? Ja. Eller han tar jag. Jag håller för fan ett medkit, varför tar jag inte det? Oh yeah. Har du shotgun-skott? Ja, lite. Jag delar med mig. Vilken bra YouTube-video. Oh! Nej, Emil. Vilken bra YouTube-video du har med idag. Jag är så jävla grym, vet du det, Isabelle? Ja, men jag tog typ halva HP. Det är så fucking bra. Hallå, förlåt, det var inget. Jag trodde du skulle dra utan mig. Ja, då får du minis där, du tror de var. Ja, jag har fler minis här. By the way, har ni några mer sådana här grejer som jag och Isabelle kan spela in när vi ändå spelat tillsammans? Så, säg till. Kom nu, Isa, pissa. En zombie hoppade fram. Någon skjuter. Någon här. På. Rakt i
fajset. Yeah. Kan jag få en, hur många sniper bullets har du? Mm, du kan få här. Är det enda du behöver? Ja, tack. Oh, det var många. Och till facet. Idag ska jag köpa pizza, eller vi ska köpa pizza idag streamen. Har ni tips på någon god pizza? Med extra kebabsås. Vad håller de på med? Rakt i facet! Hej, kan jag få ta? Nej. Rakt i facet! Jag ska ha nästa, okej? Okay? Kebabpizza. Våga komma med idéer. Håll aldrig in idéer. Du kan ha, alltså... Oops. Det där var lite läskigt. Trillar du också ner? Ja, jag följde efter dig. Oj. Han är här i busken. Så när man kör med dig, Isabella, är det bara bots man möter? När man kör med mig? Nej, vad taskigt. Du är en riktig bot. Det är en blå sniper. Kan du lägga rockets? Den ena bygger, den andra skjuter. Jag har faktiskt gjort det innan, Isabella. Det gick åt helvete. Jag lägger rockets. Jag har inga. Okej. Okay. Issa har OG-skin. Har hon? Cause I'm an OG. Okej, nu springer vi. This is Sparta. Isabel, du är så snäll. Och du är också snäll. Så konstigt. När jag kollar på dig, ja, då kollar jag ut från streamen. Och när du kollar på mig så kollar du också ut från streamen. Så vi båda kollar liksom. Så att när båda kollar på varandra är på riktigt, så kollar båda utåt på streamen. Ja, vad kul. Är det för att du har reflex? Eller vad heter reflection? Spegelvänt. Ja. Oh. Okej, okay, streamen. Har du launchpad, Isabel? Nej. Va? Det finns inte. De har lagt till i patchen. Har de? Ja. Oh. Spelade inte du igår? Jo. Men jag hade ingen då. Jaha. Hej folk. Här är folk! Vi är ju tillbaka på samma ställe. Ja, var det här vi började? Ja. Lull. Alltså lol. Alltså lol. Ja, vad du inte efter dig, vet du. Hur många kills har du egentligen? Två. Du då? Jag har 9. Ska vi göra en rolig grej? Mm. Jag ska rocket rida dig. Ja. Ja, så om du bara står och så hoppar du på 3. Så still. Det är uppförsbacke här. Ja, men... Okej, vi dödar de här först då. Ja. Kom, sen kör vi en rocket ride. Och har du sniper? Mm. Ja, för då kan du ju döda dem med sniper. Jag ser. De är ganska långt bort. Så vad är det för bots vi möter? Det är några is. Ja, ska jag rocket ride dig till dem? Nej, vänta, jag vill snipa dem för. Åh, nej, han tog honom. Kom, akta nu så inte du blir snipad. Okej, okay, men kan jag hoppa av från den då? Vi springer ut från zonen nu. Han är där. Det är en sån krypa där, där uppe på taket. Spring in i zonen. Två pass.
Oh, här är många. Han är där uppe, Isabel. Jag vet. Har du heals? Ja, det har jag. Var är du? Vad har du? Medkit och... Det ligger mer medkit där bak. Kan du gå och ta dem? West. Yes, jag satt där 105. Kolla West, där ligger medkit. Och jag satt där 105, Emil. Ja, jätteduktigt. Rakt i skethålet. Okej, är du med nu på att hoppa, Isabel? Och så snipar du dem. Okej? 1, 2, 3. Okej, vänta. 1, 2, 3. Så, och sen snipar dem. Var är han då? Åh nej, fan. Okej, kom hit igen, kom hit igen. Ja, jag ser dem nu. Ja. Okej, 1, 2, 3. What? Du satte dig. Hejdå. Ta han. Nej, vad fan? Träden är i vägen. Vänta, vi kör igen. Isabel, dö inte nu. Dö inte! Jag har sett den. Jag är grym med sniper, säger jag bara. He's dead. Du är en katt, Shuno, Gary. Shukat. Var dör du han? Jag är bakom stenen. Denna feta stenen. Oh. Jävlar vad du är grym med sniper. Ja, han skulle snipa mig med, men jag var snabbare. Ja, är du med nu på Rocket Ride igen? Jag har inga typer. Kom. Du har väl laddat om snipern. Kom. Tapp. Hoppa. 1, 2, 3. Nej, 1, 2, 3. Åh! Du. Men Isabel! Du dubbelhoppade på den. What? Okej, vänta igen. Kom hit här. Fan, jag är ju sämst för att styra dem. Okej. 1, 2, 3. Har du avslätt nu? Vad är det som händer? Du var sett dem, Isabel. Du kommer att hoppa av det här. Kommer du dö? Nej, Emil. Jag, det är en i huset som... Ta dem, du tar han. Åh, oh, det var nära. Nej. Hoppa av i en buske. Jag dör. Jag har för högt upp. Alltså, tänk när det snipat här. Gud, vad coolt det här har varit. Ja, faktiskt. Det hade varit en highlight. Oh. Någon dödade mig. Varför klarar du inte det då? Jag vet inte. Vet du vad, Isabel? Jag skrev till min stream att jag skulle döda dig. Alla i min stream ville att jag skulle döda dig. Nej. Jo. Så taskig. Ja, min stream har spridit smidigt planer. Va? Ja. Är det kul att vara där? Nej, för jag såg nu att det var 3 pers kvar och jag hade kunnat varit med i finalen. Ja, det blir ingen final. Ska jag med hoppa och dö nu då? Jag vet inte. Jag är så lättig. Va? Jag sköt mig själv. Rätt åt dig. Men hur kunde det? Var det karma? Ja. Karma is B. Alltså kolla. What the hell? Och en mot en. Ska jag vinna samma game som jag dödade min flickvän? Döda min egen flickvän i ett Fortnite-game. Nu får du kolla åt andra hållet. Så, och så skjuter jag dig nu. Och vänta. Hej! Håll käften! Vi var barnsliga. Ja. Man får inte säga håll käften. Nej, precis. Det var nog han som dödade mig. Som vill hämnas. Min död, eller ja, men förresten. Du förstörde ju mig och sen så dödade någon annan mig. Kan jag inte ta ditt kort, eller vad fan är det? Jo, i vattnet. Nej, det är redan borta. Där är mina grejer, till vänster. Ja. Är du där? Han där uppe, han ändrar mig. Isabel, får jag bara fråga dig, varför? Hur kunde du missa det här feta vattenviken? Jag missade den. Alltså, ser du hur mycket vatten här är och du kunde inte tajma ner hoppet? Jag vet inte.
Oh my god, Isabel. Jag blev ju asglad först för att jag såg vattnet och tänkte, åh ja, jag kommer överleva. Och sen så dog jag. Det är ju du mot han. Ja. Frågan är, överlever man här? Du, med tack för att du dog. Jag tror inte det. Jag lovar, jag missar inte vattnet. Jo, det ser jag. Det var ganska grunt. Okej, så man bryter benen. Ja. Fattar, ta den här i luften. Ja, det har varit coolt. Jag vill inte döda han så lätt. Böt ner mig då, din lilla fjant. Jag ska fan picka, sa han. Nu kommer du också. Jag sa det. Det var exakt så jag landade. Varför sa du ingenting? Jag sa det. Nej, det sa du inte. Jo. Nej, för att du sa att du träffade stranden. Nej, jag sa att jag träffade vattnet, men jag dog ändå. Spola tillbaka så får du höra. Alltså fy fan vad onödigt. Okej.